Goddag igen, här har ni rödluvan. Er barndomstös, den lilla saft- och brödduvan, som idogt med sin korg genom skogen lopp, har vuxit som ni ser till själ och kropp. Se noga upp för mina känselspröt, den tid är väckt och jag var oförargligt söt. Ni tror jag vart hos kärringen med korv och gröt. Det är fel, jag vart hos farbror och stampat på bröd. Min korg är nu förvandlad till en beautybox. Kosmetikan förtrollar mina ögonlocks. Min mun den glödar vildare än kol och kox. Och färgen matchar sagolikt min klassiska rocks. Men ändå är jag arg så att jag själv ser rött. På skogens kavaljerer är jag hjärtligt trött. I bästa fall betraktar jag dem slött förstrött. Ni skulle se de dumma vargar som jag mött. Nej, sånt är ingenting för rödluvan. Den patenterad oskuldsfulla mö du fann i sagan har nu hungra till och önskar få en mo att ge att praktisera på. De andra sagogrynen har komplex. Törnrosar som är söt och snällt när ljuset släcks. Snövit har sju dvärgar, men jag har ju sex. Och dessutom fritt insläpp i mormors annex. Så sagoprinsarna med pubertetskurtis må raka varsin askunge ur närmsta spis. Mors lilla Olle är ju en direkt novis. Och björnen sen då, som bara slaggar halvårsvis. För riddar blåskägg har min kärlek varit lång. Men rustningen han bär är könsfientlig trång. Man kommer inte åt att ha en plåt en gång. Och man kan inte alltid släpa med sig tång. De töser som mig läst i forna dag har gift sig hela drösen och fått varsin kar. Ska jag vara dömd att traska bland senila troll tills jag är mogen själv för mormors roll. Vill filmen ha mig tackar jag ej nej. Kom gärna med anbud, det betalar sig. Vad helst för gammal huvudroll går bra för mig. Dock helst inte min egen, för den tål jag ej. Rödluvan, säg gärna rödhet.